Josefia Jakobsson, OS-final närmar sig, dina känslor? Ja, det är svårt att beskriva. Det här är någonting man har drömt om sedan man var väldigt liten och få stå i en final i ett mästerskap. Och nu stå här i Rio och ska få spela på Maracana. Otroligt kul. Bara massa känslor som är svårt att beskriva. Men du svär inte att säga Tyskland i en mästerskapsmatch sedan 1995. Vad talar för att ni ska göra det nu? Nej, men vi har slagit från underläge i det här mästerskapet i två matcher tidigare och vi har gått självförtroende, har tagit en match i taget och fullt fokus på Tyskland nu och vi kommer ge allt och lite till i den matchen. Vad är det som gör att Tyskland har varit svåra, tror du? Ja, men de har fantastiskt lag, bra spelare, har väl den mentala vinnarmentaliteten och har gått bra liksom. Men nu är det dags att ta slut på den trenden, hoppas jag. Får de se ett annat Sverige än vad de är vana vid i den här finalen, tror du? Jag tror att vi kommer fortsätta spela som vi har gjort och förhoppningsvis så avgör vi innan 120 minuter. Det hade varit fantastiskt skönt. Vad är det svåra med att möta Tyskland spelmässigt? Vad blir största utmaningen? Men de är tuffa fysiskt, följer sin spelidé till punkt och prickar och det gäller att hitta deras svagheter och sen utnyttja det, tror jag. Den här OS-turneringen är en stor succé för er, men framåt ändå, det har inte östs in mål direkt. Vad behöver ni göra för att få in lite bollar? Nej, men vi har haft lite otur också och haft lite stolpe ut. Men jag hoppas att vi kan fortsätta med det bra försvarsspelet som vi har haft. Och sen förmodligen kontra inom boll hade varit fantastiskt skönt. Det går snack upp bland er offensiva spelare. Liksom, är det en oro där att ni inte har fått till det riktigt? Nej, vi har njutit av de här matcherna och inte alls tänkt på det så mycket. Vi har spelat fantastiskt bra defensivt och jag hoppas att målen kommer nu i sista matchen. Ska bli jätteroligt där, va? Ja, det ska det bli.